videoen på Gullrenken. Min röst är fortfarande inte riktigt bra. Tror jag. Vi spelar in den andra videon. Jo, jag vet. Men alltså, nu blir det lite pig racing. Jag håller på att fixa med kommandor. Jag är lite stressad. Det går väldigt dåligt för Lucke. Det går 3 km i timmen. Jag snart. Jag är inne på batterier. Nu är han på väg upp för sista trappan. Hur går det? Hur ska det ta igång? Och där! Är du mål? Swag. Ja. Du? Vänta, vad fick jag? Vad fick jag? Han är riktigt besvikelse. Lukas, vad fick du? Eller vad fick jag? Jag är ledsen, men du fick 1,19. Fan. Jag fick 1,17. Du, jag är besviken. Grattis, Lukas. Men jag vill köra en gång till. Lukas, jag får lite grön.